Vårt samhälle står inför väldigt stora utmaningar nu när vi ska försöka gå över till ett mer hållbart samhälle där vi ska bo tätt och kompakt. Vi har stora utmaningar kring föroreningsbelastning i dagvatten, stora flöden och volymer som vi måste ta hand om och reducera kraftigt. I klimatanpassning för städer kommer vegetationen att spela en viktig roll för att reducera värmeeffekter. Här krävs det att vi skapar goda förhållanden för stadsträden att växa. Gaturummen måste även vara flexibla och kunna anpassas till olika framtidsscenarier kring mobilitet och trafik. Exempelvis ökad användning och utformning med cykel- och gångfartsgator och hur vi ska integrera det med den övriga infrastrukturen. Vi kan inte arbeta så som vi gjorde tidigare med att vi gör en konstruktion som löser en utmaning och en funktion, utan vi måste jobba med multifunktionslösningar där vi får så många tjänster som möjligt till samhället på samma ytor i samma volym. När vi förändrar naturmark till urban situation förändras även vattnets kretslopp. I en naturskog är det mellan 65-80% av nederbörden som avdunstar uppåt, medan i en urban situation är det någonstans mellan 0-30% på grund av mycket mindre med vegetation. I och med att det är väldigt mycket täta hårdgjorda ytor så är det väldigt lite vatten som kan infiltrera neråt och fylla på grundvatten i en urban situation. Vi har också EU:s vattendirektiv som vi måste följa genom att skapa god ekologisk och kemisk status i våra vattendrag. 2011 startades ett världsunikt projekt kallat Klimatsäkrade städer. Syftet med projektet var att arbeta fram lösningar på hur dagvattenhantering, växtlighet och transportbehov kan integreras i en och samma infrastruktur istället för som tidigare där varje behov har sin egen lösning. Ingen annanstans har så många konstruktioner prövats i ett och samma projekt. Här har vi integrerat alla 3 infrastrukturer, dagvatten, vegetation och hårdgjorda ytor för transport, till ett system med öppet förstärkningslager som bas. Konstruktionerna testades med så kallad HVS-utrustning. Med denna utrustning kan trafikbelastning appliceras på en vägkonstruktion under accelererade och kontrollerade förhållanden. En hel livslängds trafikbelastning kan simuleras på bara några veckor. 10 olika konstruktioner designade både för att bära tung trafiklast och samtidigt kunna användas för att mellanlagra och fördröja stora mängder dagvatten provades med HVS-utrustningen. Här ser man att växtsubstratet är täckt av ett svart material. Detta är biokol, vilket kan blandas in i det öppna förstärkningslagret där vegetation finns ovan. Det bidrar till direkt reduktion av koldioxid och hjälper till att rena och fördröja dagvatten. Det ger mycket goda förutsättningar för mikrobiellt liv och svampar som bildar symbiotiska förhållanden med vegetationen. Här ser man en längdsektion av det så kallade blågrön-grå systemet där olika konstruktioner kan placeras uppe på det öppna förstärkningslagret såsom regnbädd, vegetationsyta, hårdgjord yta som kan vara tät eller dränerande och träd i hårdgjort. Normalt används inte alla som i illustrationen utan man väljer ut några, men systemet är flexibelt så du kan kombinera alla med varandra och ha dem i olika ordning. Det beror på vilka behov som finns för varje utrymme. Så när det regnar har vi en väldigt generös fördröjningsvolym under konstruktionerna som kan fyllas på med dagvattenavrinning från tak och hårdgjord yta, men systemet är redo att ta emot även dräneringsvatten eller gråvatten. Här ser man en tvärsektion av regnbädden uppe på ett öppet förstärkningslager. BGG-systemen klarar både små och kraftiga regn. När det börjar regna leds först avrinningen in i regnbädden och börjar fylla dess fördröjningszon. Samtidigt infiltrerar dagvatten in i växtsubstratet och vidare ner till det öppna förstärkningslagret. Vid kraftiga regn som överstiger regnbäddens kapacitet leds dagvattnet till styrbrunnen som agerar breddningsfunktion och leder in avrinningen i det öppna förstärkningslagret under regnbädden. Därifrån styrs vattnet via en flödesregulator som sakta släpper ut ytterligare vattenmängder ut ur systemet. För att säkra upp systemet att det inte blir överbelastat finns det även en breddningsfunktion i styrbrunnen som leder vattnet direkt till dagvattennätet. Efter systemet fyllts med vatten och regnet upphört bör det ta mindre än 24 timmar att tömma ut allt överskottsvatten. Därmed minskar vi risken för bland annat sättning eller kärlskador inom systemet.
Styrbrunnen fungerar också som en luftbrunn och säkrar upp ett effektivt gasutbyte för trädrötter och mikroliv. Ifall rötter saknar tillgång till syre hämmas tillväxten. Därför är rötternas tillgång till syre en av de viktigaste avgörande faktorerna för välmående träd. När det gäller val av vegetation för sådana här system så skiljer det sig inte mycket mot vad vi konventionellt använder på den allmänna platsmarken. Det ska vara robusta växter som klarar bred anpassning till olika miljöbelastningar. När vi tittar på flöde, i de gamla systemen så leder vi direkt till brunn och ledning och därmed ingen fördröjning. Utan då belastar vi ledningssystem och recipient med hela vattenflödet från ett regn. Medan i BGG-systemet kan vi istället hålla kvar vattnet och släppa ut det långsamt. Om vi tittar på vilken volym vi kan ta hand om så i det konventionella systemet så tog vi inte hand om något vatten i gaturummet. Medan i det här blågröngrå gaturummen klarar vi att ta hand om någonstans mellan 40 till 100 mm. Sett till vilken effekt vi kan få på de globala FN-målen så uppnår vi inte någon i det gamla systemet, medan i det nya så uppnår vi 10 stycken. När det gäller skötsel så skiljer sig inte det här systemen i någon större grad mot konventionella system. För de som tycker det här verkar intressant så har vi tagit fram en hemsida i detta projekt som heter klimatsäkradstad.se där man kan gå in och finna rapporter och dimensioneringsverktyg och erfarenheter från byggda anläggningar.